Tjena grabbar. Se om du kan checka in och dra en tidigare. Får du fixa det? Hedvis. Det är fan lite trångt där. Välkommen till Japan, är uppe på Hokkaido. Kom hit precis. Meningen var att vi skulle ner i Hakuba, men en dålig prognos, lite varmt och dålig bas gjorde att vi flög norrut för att förhoppningsvis hitta mer snö. Så nu är vi här uppe och jagar snö. Första dagarna, kul, jag har alltid velat dra hit. Nu är vi här med två kompisar, Petter och Simon, vilket är kul. De har rejdat mer än de flesta här uppe, så jag valde att hit med dem så de kan visa det bästa. Så hoppas få lite fint väder och mycket snö. Inte så mycket sol framåt, men ja, håll i tummarna, rolig resa. Japan är ett ställe jag fan har velat åka till under alla år, men eftersom det är som bäst här januari, februari, det är väl då som vi har haft så intensivaste världscupprogram, så det har inte riktigt blivit. Vi var här och tävlade för cirka 3 år sedan, fick chansen att åka någon dag, fick magiskt dag då, men har velat haft mer, så det här har varit en resa som har stått högt upp och glad att vara här. Nästan 2 veckor, jag hoppas vi kommer få de här fina dagarna framåt, det snöar ju nästan allt här, får se. Och som sagt, kul resenskap med två kompisar och, som har varit här mycket och förhoppningsvis kan visa guldkornen. Det är också ett ställe som är väldigt beroende, ja, det är vädersystem lokalt. Så det gäller att vara lite flexibel och kunna resa runt och inte sitta på samma ställe och vänta på snön. Så vi ska försöka vara flexibla och jaga snö de här 2 veckorna. Så det blir nog en bra resa. Bra jäkla utsikt. Ut och turar, vi ska upp på den sidan. Se om vi kan hitta lite orörd snö. Vi måste gå hela vägen runt så. Gubbarna är där nere, men jävligt fint. Nice ju. Fan, det var inte så farlig hike. Vad tog det? 3 timmar? Tror du får några bra svängar då? Kul ju! Något jävligt. Äventyr! Oh! Det är bra! Det är så charge! Jag trodde fan det skulle bomba in mig där. Petter, hur många blueberry-dagar har haft när du varit här? En halv på 2 veckor, så vi är ändå ganska lyckligt lottare med Bluebird. Det skulle jag säga. Det är ändå nice. Stark idag. Inte stark kaffe själv. Jag såg och smyg lyssna på guiden här. Ja, bra. Men de bara, where are we going? Han bara, yeah, that's a good question. Skönt, in med grejerna i bilen igen. Är det fjärde gången vi checkar ut det här hotellet? Ja, jag tror faktiskt det. Han ligger lite och väntar på om det ska snöa någonstans, men så länge det inte kommer något.
så försöker vi hålla lite utkik, så vi packar in och så är vi redo att dra någon annanstans fram i sommar. Men än så länge har det ju varit Furano, och det är, nu ser det också ut att komma såna här framåt, så kanske kommer in här igen då, La Vista. Här har man snömåttet idag. Tja, har ni slagit in? Ja, vi hittar det på GPSen. När vi börjar snirka oss uppåt så kan ju ni ta lead om du vill. Ja. Nej, men fan, vi kör. Men vi hänger på, jag tror ni hittar bättre, så vi hänger på. Vi tittar efter räcken. Ja, platta grejer. Alltså, jag tycker, jävlar den här bilen. Vi måste ju vara sommarligt på ju. Det känns inte som att vi har vintersulor och bilis, det är ju som det ska. Men det där känns ju som... Vi körde skisläft, sen flackar det ut tyvärr, så man, du ser, de kommer väl på någon sån här liten tyvärr, men det finns många... slinger både left och right. Det känns som med bilen, man såg några fina, men jag såg parka. Ja, men jag tror inte att det är värt att börja där. Nej. Så jag tycker vi ändå ger give it a go. Ja. Det känns som det ligger. Det är mer än millimeter. Millimeter dum. Det är mer. Du vaktar mig för allt det här också. Ja. Punkterna där. Ja, jag har koll. Jag satte stubben i bröstet. Vänta, jag... Vad gjorde du? Men vet du vad jag gjorde uppe då? Jag dubbelinjektade. Men alltså, hur då? Ganska bra. Vad du ser, det har ju snöat. Har jag lagt det? Gött. Gött mos. Fan, det där känns ändå som ett bra call att dra hit. Vad fan gör vi nu då? Jag hade nya... Ja, det är frågan om vi ska stanna här eller om vi ska dra vidare. Det fortsätter ju snöa, så det känns lite tungt att dra. Ja. Vi är tredje dagen i Asiadake och det har fastnat smygsnöt här i tre dagar. På prognosen har inte visat någonting, men det har fyllt på varje kväll. Så det är riktigt fin åkning för tillfället, tycker det är kul. För jag börjar bli lite stressad när rapporten bara nästan visar noll fram till hemresa. Men ja, vi jobbar på här i skogen. Riktigt kul, ganska brant åkning, så roliga dagar. Nice. Japow. Fy fan. Jag var inte så lätt att se. Det var mycket driver som åkte där. Ja. Den var fan svår. Men jävla fin. Jäkla gött alltså. Gött.
Nu är det från en ramen, eller? Ja, vi är ramen. Fan, är det något mer som känns lite sliten? Lite mormor man blir faktiskt. Men så fort man ser, det har ju fyllt på idag igen, så börjar man få lite energi. Verkligen, det ser riktigt bra ut. Det här är fint. Det är fan en sån där snö lite till. Ja. Mm. Det är nog en till bra dag. Snyggt! Jävlar vad god snö idag då! Vi är kvar i Asiadake. Vi har ju blivit kvar här nästan i det fjärde dagen nu. Vi har dock varje natt dragit ner till Asakawa för att ligga på en lite bättre hubb och vara redo att dra någon annanstans om det skulle kommit mer snö. Men hela tiden har det varit här vi hamnat. Och nu har vi faktiskt fått extremt fina dagar. Och blir förvånad att det ändå kommer så pass mycket snö. Så jäkligt kul att få smaka lite på den här riktiga fina snön. Jag tror faktiskt vi kan få, som du ser idag, Bluebird och 10 minuter. Så jag tror inte det kommer bli sämre idag. Men jag har fått ganska mycket meddelande av folk som är ner mot Niseko. Man får ändå undra vart vi håller hus. Idag blir jag ändå tvungen att avslöja lite, så man är snäll. Vi ska snart hem ändå. Vi ska ändå hem. Det här är skönt ju, när man hör den här använder pixerna. Kallsnö, det gnissnar lite. Minus 15. Fy fan, vad fint! Nice! Säger jag som någon som kör hårdast. Ja, men härligt, där drar de om. Jag tycker faktiskt vi kan runda av den här resan här. Det har varit sjukt roliga dagar. I början var man lite stressad när vi kom hit och prognosen visar typ noll snö under 10 dagar. Sen har det bara blivit bättre och bättre för idag och vi har fått sjukt fin åkning, så sjukt kul. Och kul att vara här med Petter och Simon.
kan stället och var här och åker med kompisar faktiskt. Ibland är man alltid, när man är ute och åker med andra proffs, vad man får säga så. Det blir annorlunda med kompisar, de har ett sjukt pepp. När de väl får åka skidor, då ger man sig inte första taget. Då åker man till sista kabinen och gör det mesta av det. Så det har varit kul att vara här och vi fick smaka på Japowen till slut.